Ja, jag står här med Erik Flod, matchvinnare från i fredags när Hudik Hockey vann efter förlängning, efter 15 minuter in i förlängningen och klara för playoff 3. Erik Flod, vad säger du så här mindre än 48 timmar efter vi vann mot Nybro? Hur är känslan efter matchen? Nej, såklart jätteroligt. Nybro är ett fantastiskt duktigt hockeylag och gick ju väldigt bra i både serien före jul och efter jul och var väl bara någon poäng från att vinna södra allettan och vi slutade med 2 raka och båda i förlängningen. Det är otroligt stark moral i laget att vinna 2 förlängningsperioder och även hämta upp 0-3 här hemma med mindre än 5 minuter kvar. Det händer väl inte så ofta att man hämtar upp det och ja, otroligt starkt. Det var 4,5 minut kvar. Vi ligger under med 3-0. Ärligt svar. Ja, vad tänkte du då? Spara på krafterna inför tredje avgörande, eller hur gick dina tankar just då? Ja, alltså tankarna gick väl, jag vet inte, vi får väl en utvisning med 8 minuter kvar egentligen. Där de väljer att bara spela runt i 2 minuter. Så tankarna går väl att tiden, ja hela tredje perioden kändes som att tiden bara sprang ifrån. Sen, jag vet inte, när Pettersson gör 3-1 så känns det väl egentligen som tröstmål. Men anfallet efter gör vi 3-2 och ja, har jättehugg på allting. Men det är så små marginaler. Vi plockar ju målvakten och de får en kontring och killen kan egentligen från rör lägga in pucken men väljer att driva med och försöka spela hela vägen in till mål och Kinnis räddar han där och vi vänder och gör 3-3. Det är så små marginaler men ja, otroligt starkt i alla fall och ja, tankarna var väl egentligen inte på att vi skulle vända kanske om man ska vara helt ärlig. Om vi lägger den matchen bakom oss och du kanske precis har fått reda på också att i playoff 3 så möter vi Vimmerby. Vad vet du om Vimmerby? Hur går, har du några tankar inför den matchen? Ja, alltså jag vet absolut ingenting. Jag har aldrig spelat där nere. Jag har väl sett lite highlights här efter deras matcher och så, men annars har jag väl ingen koll egentligen. Men de har slagit ut Kallinge och Huddinge som ska vara 2 väldigt bra lag i alla fall, så det är klart, all respekt för Vimmerby. Det är ett jättebra hockeylag, det är väl alla lag som är nu i playoff 3, så det kommer bli roliga matcher. Är du ditt livsform? Ja, jag vet, ja, det tycker jag väl. Det har gått otroligt bra egentligen hela säsongen, men ja, det är ju nu man ska vara som bäst och jag känner mig jättebra för. Ja, men stort tack och lycka till. Tack. Då möter som sagt Hudik Hockey Vimmerby borta på tisdag och hemma är på Glysis på fredag och en eventuellt tredje avgörande på Glysis på lördag. Så mycket välkommen. Tack!